tråkig låt vi kommer köra. Oj, oj, oj. Jag ska bara kolla om det här funkar. Nej, det funkar. Är du beredd, Andrej? Snart. Okej. Okay. Basen är bra. Basen är bra? Hej, lite. Den här låten, den handlar om att någon borde lära sig att sluta bita barn. Out of my family, he's so